Ja, då ska vi presentera oss. Jag heter Hans Bolin och här är det... Ja, jag heter Kajan Ekjord och har jobbat som barnmorska jag började 75 och hade min första fantastiska hemförlossning 77. Den 12 april och är på den linjen. Och här är... Här är Ulrika heter jag och jag är mamma till Elmar som är här. Och Elisabeth heter jag, jobbar som barnmorska i 16-17 år. Ja, och då sitter vi här därför att då är det så att du har ju fått Elmar. Den första person på jorden som är född med djupfogsbehandling. Ja. Världssensation. Världssensation. Och det vi gjorde egentligen, vi berättade ju sist, var det att vi trodde att det här skulle kunna vara bra för att när vi testade, nu försökte lägga tillbaka ditt bäcken så att det ska vara rakt efter förlossning, ganska inte säkert man kan göra det. Men sen tänkte vi också att min idé var att man skulle kanske, som du sa, kanske skulle få dem att bli lite mer avslappnat. Ja, absolut. Och hur var det? Hur var det att få, minns du någonting eller har du glömt bort allt? Ja, men jag minns och jag hade ju provat faktiskt också den här innan en gång och tyckte att det var väldigt, väldigt behagligt. Men under själva förlossningen så den starkaste upplevelsen av att minnet av att använda den apparaten var att smärtan där den var som intensivast och där vi liksom placerade den här maskinen så fick inte smärtan riktigt fäste liksom. Det var som att de här vibrationerna gjorde att det liksom ja, precis. Det blev mer avslappnat och tog liksom udden lite av smärtan. Det är det jag minns. Liksom. Fast du skulle vilja ha 2 maskiner istället? Jag skulle vilja ha 2 maskiner. Ja, precis. Dubbelt upp. Vad tyckte du då som var första gången du fick se det? Ja, nej, det var ju väldigt fascinerande så. För jag kände ju liksom att wow, det här är ju helt underbart att ha som smärtlindring under förlossningen. Och just att för kvinnor som inte vill ha liksom medicinsk smärtlindring, att det verkligen är ett sätt som hjälper till det här som vi pratar om, att vara i kroppen, att slappna av och därmed tar udden av smärtan. Alltså jag tyckte det var otroligt häftigt, verkligen. Vad tyckte du? Det var rädd att batteriet skulle ta slut, eller? Ja, just det. Jag var orolig för det. Och sen var det då synd att vi bara hade en. Ja. För det var som att hon ville ha på flera ställen. Samtidigt. Sådär liksom. Vägarbetare. Ja, men symmetriskt liksom. Vi är vägarbetare. Vi försöker med en ny väg. Ny väg, precis. Ja, precis. Men var det nog... du sa att det fanns ju lite biverkningar man fick. Ja, man fick alltså... Ulrika klagar på att hon hade träningsvärk dagen efter. Okay. Jag har ju aldrig gjort det här förut så jag visste ju inte om det var liksom... Nej, men jag fick träningsvärk efter min första behandling. Det var enda, alltså jag kände liksom... Man är ovan. Ja, just det, att det var som träningsvärk. Och sen så har vi då en biverkan som... Ja visst, Elmar fick en väldig förkärlek för brummande ljud. Jag vet inte om det är därför. Tandborstar. Ja precis, eltandborsten var populär. Men när vi behandlade dig nu så var han upp också, då somnade han också på en gång. Igen, precis. På en gång, så han fortfarande har ljudet. Ja, det verkar populärt. Var det du fick prova det före så du var inte orolig för att något skulle vara, eller varför kan man vara orolig? Det finns ju någon som är orolig. Ja precis, då födde man kanske inte hemma från första början, jag vet inte. Nej, men jag fick ju prova på den här apparaten hemma hos dig innan. Och tyckte att det var jätteavslappnande och jätteskönt. Och liksom, då hade jag inte ont, så då visste jag inte. Och jag hade inte fått barn innan, så jag visste inte hur det skulle kännas. Och det skulle vara heller. Så att det var bara gå på magkänslan. Att det här verkar ju bra, det är klart du ska ha med den. Och så testade vi. Och sen så när du kom så provade vi att använda den. Och jag tyckte liksom att det hjälpte. Så och det var en ganska lång förlossning? Eller det var en normal förstis? En normal förstis. Och det är 19 timmar? Eller? Nej. Ja, 20-24, 30 timmar brukar det ta. Klart, då måste man ha batterier. Ja. Men alltså, min tanke var ju att det här måste ju liksom alla kvinnor få möjlighet att ha som en smärtlindring. Jag tycker det är helt otroligt fascinerande. Alltså just att det hjälper till så mycket. Jag visar det när jag var uppe nu hur fort det går. Alltså om man slappnar av samtidigt som man kör, så då hade jag ont på vissa ställen på ryggen. Så det går fruktansvärt fort. Det tar på ett par sekunder så släpper det. Men det är ju ganska häftigt. Om man då kan inte strätta emot, för då kanske jag vet inte hur det blir då. Då kanske det är svårare.
Nej, men så här, det som Ulrika är också en kvinna som säger nej om det inte skulle vara bra, förstår du? Ja. Så därför litade jag fullständigt på henne att säger hon att hon vill ha, så då är det så. Just det. Ja, för det handlar ju om att vi uttrycker oss ju på så olika sätt också. Men och det som jag kände inte kändes bra, det var ju att ha den liksom längre fram. Jag ville ju ha den på ryggen bara. Ja. Och jag minns att jag tänkte att det kändes som att barnet blev åksjukt liksom, när jag hade det längre fram. Att det skakade för mycket här fram. Ja. Det kändes inte bra. Nej, Men på ryggen var det var det bra, liksom, för det är längre ifrån. Ja, precis. Det var min upplevelse i alla fall. Ja, precis. Ja, men jag minns att jag tänkte det. Jag vet inte om jag sa det. Men det är klart, det är säkert, det finns ju inget konstigt med det. Det är ju bara naturliga vibrationer eller naturlig rörelse. Och det är klart att det är bättre om det kan vara lugnare än att stoppa dit någonting som är mera... Ja, vad får det för effekt om du ger bedövning egentligen? Det blir barnet påverkat också. Du menar med epidural till exempel? Ja, alltså det är ju morfin som går ut i kroppen. Och man har någonting som kallas CTG. Ja. Det är en kurva när man ser barns hjärtljud. Ja. Och du kan alltså säga, där fick hon epidural. För då går hjärtfrekvensen från att ha varit rörlig, så blir det inte ett streck, men det blir mycket, mycket mindre variation. För att barnet får ju i sig morfin, men det pratar vi inte högt om. Nej, det får vi inte säga. Nej. Och det i sin tur påverkar även amningen, att de bebisarna är tröttare efter förlossningen än om du har fött utan epidural. Ja. Sen är allt en balansgång. Du kan inte du måste hela tiden individuellt. Men samtidigt så tycker jag man kan informera om att det är inte bara något sånt där jätteenkelt och utan risker att ta en ryggbedövning. Men att vi blir brummad, det är inte så farligt. Nej, det är inte så farligt. Nej. Det är ju större risker för att få sugklocka och komplikationer och att förlossning tar längre tid med epidural. Så att det finns ju risker med det. Ja, det gör det. Att det påverkar själva förlossningen negativt. Ja. Har du märkt en effekt på den? Ja, det var väl framförallt det här med att han i början var väldigt förtjust i brummande ljud och vibrationer. Vi la eltandborsten på skötbordet när han inte var så nöjd, och då blev han väldigt lugn och tillfreds. Och då skrattade vi och tänkte att det var nog det är väl ganska minnen bra. Ifrån när han kom ut. Men du fick jag spelade in ljudet. Ja, precis. Ljudet har vi fått. Det funkar sådär. Det ska vara just vibrationerna också. Då är det lite bättre. Ja. Så rakapparaten eller eltandborsten. Då går det bra. Det är det bästa. Bara så här lite vid sidan av när han ligger på. Nu kanske han vill ha bröst. Ja, jag tänker också att han börjar bli lite hungrig. Ja.